Vi står inför en första semifinal mot Växjö. Vilka tankar får du? Det ska bli jäkligt kul, såklart. Och ja, det har varit lite skadoskavanker, lite sjukdomar och sånt där. Men det har väl säkert de också haft, så att det, förutsättningarna är väl ganska lika ändå. Det har varit ganska tuffa matcher mot Växjö. Det har det varit. Och spännande och jämna. Så att det vill väl fortsätta så här i slutspelet. Och vi ska väl försöka göra processen så kort som möjligt. Men mycket talar väl för, som du säger, att det blir jämnt och att det kan bli ett gäng matcher. Lyssnar man på experterna så tror de ju fortfarande inte på Storvreta. Ja, det är väl bara bra att det fortsätter så. Det är ju det vi har levt med sen försäsongen egentligen, när det började hagla in lite tips om att vi skulle vara lite på dekis. Så att, ja, vi fortsätter slå underifrån. Det är kanske ovant för några av grabbarna här inne som varit med länge, men ja, jag gillar det. Nu får vi ju se om Albin är med eller inte. Hur mycket betyder Albin Sjögren för Storvreta? Jättemycket såklart. Alltså, det är ju han vann ju poängligan i stor stil, och utan honom så kan inte jag spela innebandy, så att jag är tacksam för att han förhoppningsvis är tillbaka på tisdag imorgon. Och nej, men vad fan, det är en av världens bästa innebandyspelare. Det är klart att man vill ha honom på plan. Och sen har vi andra också som har varit lite krassliga, undertecknad bland annat, och lite på backsidan här nu i kvartsfinalserien, men så är det i slutspelet. För alla som kan komma tillbaka, och desto större trupp vi har, desto bättre. Hur skulle du utvärdera ditt eget slutspel? Riktigt risigt än så länge faktiskt, så att jag är bara glad att vi har tagit oss vidare. Att det är många andra som har klivit fram och gjort det bra, dels poängmässigt men också i det övriga spelet. Men jag hade en liten skön, jag var väl borta 1,5 vecka ungefär på grund av sjukdom, och rakt in i slutspelet, och det var väl inte optimalt, men jag ska inte stå här och hitta på bortförklaringar, så att jag tar nya tag i semifinalen här och får väl göra upp för det jag inte bidrog med mot Linköping. Vad avgör den första semifinalen? Oj, svårt att säga, men det blir väl lätt att det blir lite avvaktande, precis som i kvartsfinalen där första man ska känna lite på varandra. Det var länge sedan vi mötte Växjö, det var ju, jag kan inte ens komma ihåg när det var, det känns som ett halvår sedan typ. Men det blir ju lite så här, ja, se vad har de scoutat oss, vad har vi scoutat dem på för någonting. Ofta brukar det vara ganska kontrollerat, så att det kanske inte blir smäller på direkt. Vi hoppas ju att det gör det, men man får nog vara beredd på att det kan bli lite så här, känna klamma klassiskt. Men en publikfest? Ja, för fasen, det blir inte så många matcher till här i för år. Det är max 4 stycken, så att man får ju passa på att komma ner hit om man vill se innebandy i Uppsala på ett bra tag. Sen så förhoppningsvis så ses väl vi i Globen sen, men det är ju inte vår hemmaplan, så att ja, se till att ta ner.